Micke Stare, på måndag är det Häcken. Tankar inför den här matchen? Att det är vårens sista match innan VM på uppehållet, och det är en väldigt viktig match för oss. Vi spelar ett derby på bortaplan på vår hemmaplan. Just Häcken, spelstil och så vidare, är det ett lag man ska frukta ordentligt? Bra lag, offensivt inriktat, många duktiga spelare, spelar anfall med väldigt många spelare och spelar en fotboll som är offensivt inriktat. Nu från senast så kommer vi sakna Kjetil och Görra, är det något som oroar? Ja, det är klart att det inte är optimalt, det är två ordinarie spelare så att, och Filip också skadad här nu, så att det tyvärr så det ingår i fotbollens värld, men klart att helst av allt har vi haft dem med oss, men samtidigt så är det bra spelare som finns i Blåvitt. Efter matchen nu så är det ett uppehåll, känner man lite extra att matchen är lite extra viktigare nu med tanke på att det kommer ett uppehåll efteråt? Det är... Alla matcher har sitt unika ansikte och har sin betydelse, och man ska packa in de här segrarna. Men det är klart att det är lättare att gå på ett break när man har en vinst i bagaget. Så självklart, så att vi går alltid på vinst.